Välkomna tillbaka till en ny video! I den här videon så tänkte jag göra en Q&A / mukbang och svara på lite av era frågor som ni har ställt mig på min Instagram. Och jag har köpt lite lunch från Max. Jag har beställt mozzarella sticks, smältost, pommes, en halloumiburgare och bearnaisedipp och en cola zero. Så tänkte jag helt enkelt att jag käkar lite lunch och jag svarar på era frågor som ni ställde. Och jag måste börja med. Jag äter alltid, när jag äter hamburgare till exempel, jag äter allting i en väldigt specifik ordning. Jag äter alltid hela burgaren först. Och sen kommer jag äta mozzarella sticksen med smältost. Och sen pommesen med bearnaisen. Och sen så brukar jag typ försöka spara så mycket av drickan som möjligt till sist. Om ni inte har testat Max halloumiburgare, gör det. Då ska vi se. Okej. Vi börjar med några enkla. Hur gammal är jag? Jag är 28 år gammal. Jag fyller 29 i december. Vad heter jag i mellannamn? Jag heter Margareta i mellannamn. Elin Margareta Johansson. Hur många år har du varit danslärare? Jag började undervisa för första gången när jag var 17 och skulle fylla 18. Så alltså typ 2008. Sen hade jag ett ganska långt uppehåll för att jag flyttade till Stockholm ett tag och bodde där. Och sen har jag jobbat som danslärare konstant, eller vad man ska säga, regelbundet sedan 2013. Vad är det bästa med att vara danslärare? Alltså dans har ju varit mitt liv ända sedan jag var 9 år. Så att det gick ifrån att det var mitt allra största intresse till att jag fick jobba med mitt allra största intresse. Så dels det, att jag jobbar med någonting som jag är väldigt passionerad över och som jag har spenderat hela mitt liv med att bygga upp. Men det är ju också, alltså den relationen man får med sina danselever är ju helt ovärderlig. Det är ju nog det bästa. Så roligt som vi har det på lektioner och på tävlingar och så. Så att eleverna kan jag säga är det bästa just nu. Har du en favoritelev? Nej, det har jag inte. Jag tycker om alla. Favoritlåt at the moment? Jag tror att just i detta nu, för jag har ju favoritlåtar som alltid kommer vara mina favoritlåtar, men just i detta nu så är det nog Sara Larssons nya. Wow. Mitt favoritämne i skolan när jag var yngre. Mitt favoritämne i skolan, alltid engelska. Jag har alltid tyckt om engelska. Jag älskar att prata engelska. Jag älskar att lyssna på engelska. Engelska. Absolut. Nu ska vi hugga in på mozzarella sticksen.
Jag ber om ursäkt för mina katter. Ja, ni ser. Okej. Vad pluggar du och hur lång är din utbildning? Ja, för er som inte vet det så pluggar jag just nu. Och jag pluggar till något som i det långa laget heter trackdiplomerad resekonsult. Och det här betyder att jag ska in i resbranschen igen, för jag har ju jobbat där tidigare. Jag kan sitta på resebyrå så som Ticket eller Resia och sälja resor. Eller så kan jag kan jobba åt ett specifikt företag och ha hand om det företagets resor till exempel. Så man arbetar med att sälja och paketera resor. Och den utbildningen är på 2 år och jag är snart klar med mitt första år. Jag är ute på praktik just nu och 1 år till med mycket praktik kvar. Så det är det jag pluggar. Vad behöver man göra eller veta för att bli tävlingsdansare? Alltså, det beror ju lite på kanske vilken dansskola man dansar på också. Eller om man inte har dansat överhuvudtaget innan. Men jag tycker att man ska först och främst gå en vanlig kurs om det är så att man inte har tävlat innan. För att man måste bygga upp sina grunder. När man väl börjar tävlingsdansa så är det viktigt att grunderna sitter. Men sen så, som sagt, det beror på hur det ser ut på just den dansskolan. De kanske har en förberedande tävlingsgrupp som man kan börja i bara för att träna på just tävlingsdanser och på själva tävlingsmomentet innan man går ut på tävlingsgolvet i sig. Det har vi i Söderhamn till exempel. Vi har en förberedande tävlingsgrupp där. Så de får dansa både hiphop och disco på den klassen för att träna sig för att tävla. Men det jag tycker att man ska veta, det är ju en domarsport, så det är något jag tycker man ska ta med sig på en gång när man börjar tävla. Det är att inte gå in så mycket för prestationens skull och ta det personligt. Jag tycker att man ska börja tävlingsdansa för att man älskar att dansa. Och att man tycker att det är kul. Och att man vill utvecklas som dansare. Man ska inte gå in på sin första tävling och tänka, nu ska jag vinna. Det tycker inte jag. Utan man ska åka dit för att ha kul, umgås med sina danskompisar och vara i en härlig miljö. För är det någonting som tävlingar är, så är det en väldigt härlig miljö. Och man ska heja på varandra och stötta varandra. Så undersök hur det ser ut på just din dansskola. Vad du kan göra för att ta steget till att bli tävlingsdansare. Och börja tävla för att du tycker att det är kul i så fall. Nästa fråga. Dyraste ägodelen du äger. Ska man vara tråkig och säga den här soffan då kanske? För jag tror att det är det. Ja, det är nog soffan. Men det är ju lite tråkigt. Men alltså, jag är inte en sån som har massa dyra märkesväskor eller märkesskor. Jag har en märkesväska och ett par märkesskor. Men då är ändå den här soffan mycket dyrare. Jag lägger hellre pengar på upplevelser. Konserter lägger jag sjukt mycket pengar på, kan jag säga. Det är roligt. Något som ingen vet om dig. Alltså, det är väl ingenting som ingen vet. Oj, men gud. Alltså, jag kommer på typ en grej. Och det är, alltså, det är ju ändå en del som vet det. Eller det är ganska många som vet det. Men känner man inte mig så kanske man inte vet att jag faktiskt är utbildad undersköterska. Jag har ju haft lite problem att veta vad jag vill göra med mitt liv. Så att jag jobbade ju tidigare på Arlanda. Det var därför jag flyttade till Stockholm ett tag. Och sen slutade jag på Arlanda för att studera till undersköterska. Vilket jag blev klar med. Men jag insåg efter 2 terminer av 3 att jag inte vill bli undersköterska. Så jag gick klart den sista terminen bara för att få mitt diplom. Och sen gick jag en annan väg helt enkelt.
Så det kanske inte är så många som vet. Dels att jag jobbar på Arlanda är det nog inte så många som vet. Och sen att jag är utbildad undersköterska. Då ska vi se. Det bästa med att vara domare. Jag tycker det är väldigt, väldigt roligt att vara domare. Jag trivs jättebra som domare. Och mycket av det är för att... Alltså man ser dansarna i ett helt annat ljus tycker jag än när man bara står och tittar på och kanske bara tittar på sina egna elever. Här får man verkligen se alla. Och ja, jag vet, det är ju, jag har ju första parkett liksom på tävlingarna och det tycker jag är jätteroligt. Och jag älskar att se den här kämparglöden som dansarna har och att de, ja, att de ger allt hela tiden. Jag vet inte, dansarnas energi är ju helt sjuk och det är det mycket jag älskar med att vara domare. Man kommer så nära det. Disco eller hiphop? Nej men så här är det. Alltså jag, alla vet att jag är en discopingla. Disco, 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 disco. Jag brinner ju för disco, det gör jag. Disco är det roligaste jag vet. Men jag älskar att titta på hiphop. Jag älskar att dansa hiphop själv. Alltså jag försöker verkligen se någonting bra. Försöker, jag behöver inte ens försöka. Alla dansstilar är ju bra. Alla dansstilar är roliga. Sen att det vart disco, hiphop, alltså de stilarna sticker ju ut lite mer för mig. Eftersom det är den världen jag har valt att vara. Disco kommer ju alltid komma lite högre än hiphop. Men jag älskar hiphop också. Vilket år slutade du dansa? Jag slutade tävla år 2011 på SM i Göteborg. Det var min sista tävling. Och det sista året där, det var efter... Jag höll ju på 2 år efter att jag hade tagit studenten. Vilket inte var jättelätt för att jag började ju jobba och hade knappt tid att träna. Så att det där sista året var verkligen bara för att... Jag tyckte att det fortfarande var kul. Jag ville sätta ett mål att jag ska ha tävlat i 10 år. Och då måste jag hålla ut till SM 2011. Så jag tävlade i 10 år. Men sista året var... Satsade jag inte någonting överhuvudtaget. Vad dansade du i för stilar när du dansade? Ja, jag började ju med disco. Disco var liksom det som var störst då. Och sen kom hiphopen under tiden. Så jag började med hiphop också. Men jag tävlade inte många tävlingar alls i hiphop. Jag tror jag i mitt liv har tävlat 5 tävlingar eller någonting i hiphop. Så jag var kvar i brons. Och så slutade jag. Sen har jag även gått kurser i jazz och modernt också. Så jazz och modernt och hiphop och disco dansade jag. Kan man säga. Nu ska vi hugga in på parmesan och jag får fortfarande smältost kvar. Jag ska köpa kvar. Så vi kör... Nej. Vi kör slut på den. Om du tävlingsdansade nu, vilken stil tror du att du hade haft? Alltså stark, tjejig, teknisk och så vidare. Jag vet ju att när jag väl tävlade själv så var det ju väldigt populärt med den här tjeckiska hårda stilen. Och jag älskar ju den fortfarande. Alltså tjeckierna är ju mina favoriter oftast. Och jag tycker att den stilen är roligast att dansa. Så jag tror att jag hade varit en blandning mellan stark och tjejig. För teknisk har jag aldrig varit. Alltså det har aldrig varit min starka sida. Så jag hade nog satsat på en hårdare stil med inslag av lite feminint och tjejigt. Om du inte höll på med dans, vilken sport skulle du vilja hålla på med då? Alltså, gud vad svår. Jag var ju en sån när jag var liten. Jag testade ändå ganska många olika sporter. Jag testade basket, jag höll på med friidrott. Jag var absolut inte fotboll. Alltså, jag kan inte med fotboll. Sorry, men nej, jag tycker att det är så tråkigt.
Så att nej, inte fotboll heller. Jag älskar ju att titta på hockey, men jag kan inte åka skridskor. Och jag tycker det är läskigt med tacklingarna, så att... Nej, inte. Nej, vad fan. Något jag önskar att jag hade börjat med hade nog varit gymnastik faktiskt. Men det är lite samma som dans, det blir ju rörelse med kroppen och så. Men det hade jag önskat att jag faktiskt började med när jag var liten. Vad gillar du att göra när du inte håller på med dansen? Ja, som jag sa lite tidigare så... Alltså dansen har ju alltid varit mitt intresse sedan jag var liten. Så att jag håller ju på mycket med dans ändå, även fast jag kanske inte jobbar. Men om man inte håller på med dans, jag tycker om, jag har börjat träna ganska regelbundet. Vilket jag tycker är jättekul. Jag har liksom hittat ett intresse i lite mer styrketräning. Jag älskar att hänga med mina kompisar, för det är inte heller så ofta som vi hinner göra det. Och gå ut och käka middag, eller gå ut och ha kul en lördag till exempel, gå ut och dansa. Eller åka och hälsa på min familj, jag har ju blivit fast nu. Så att jag kommer ju vilja umgås med den lillen så mycket som möjligt sen. Ja, nej men det är väl just det här vardagsgrejen. Vart får du inspiration till alla olika danser? Och jag har ända sedan jag började dansa älskat att koreografera. Jag gjorde allt mitt egna själv. När inte YouTube och allt det här fanns när jag började, då såg ju pappa till att filma väldigt mycket på tävlingar. Vilket jag tyckte var jättebra, och jag tycker fortfarande att det är jättebra. Inte så konstigt med tanke på hur mycket jag filmar på tävlingar. Men det, är ju lite, det var ju lite så det började. Jag började ju filma och lägga ut på YouTube på de som jag varit inspirerad av. Och även från andra stilar. Inte bli så inrutat liksom. Så jag tycker, försök hitta inspiration, eller jag försöker hitta inspiration, ja men från YouTube, från andra stilar, från filmer. Ja, alltså det går att hitta var som helst. Nej, jag vet inte. Jag älskar att koreografera. Mycket sitter i huvudet redan. Hur många danslektioner har du varje vecka? Jag har... I Söderhamn har jag haft 2 konstnärliga klasser och sen 2 tävlingsklasser i disco. På Uddans har jag haft 2 tävlingsklasser i slow och 3 tävlingsklasser i disco. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 klasser i veckan har jag kört den här terminen. Har du något bra tips inom dansen som gjort dig extra motiverad eller gjort så du utvecklats? Jag tror att åter till lite det här med inspiration. Jag, när jag tävlade, försökte aldrig se på mina motståndare som just motståndare, utan jag försökte se dem som en inspiration och till att de blev en push för mig till att träna mer och att jag ville liksom, ja, utveckla mig själv lika mycket som jag såg att de utvecklade sig själva. Och det finns ett citat som jag vet har börjat användas lite igen, som vi körde väldigt mycket när jag tävlar. Och det var det här, varje gång du inte tränar så tränar någon annan för att bli bättre än dig. Och det pushade oss ganska mycket. Jag tycker att man ska motiveras av sin egen utveckling. Och är det någonting jag tjatar om så är det att man måste vara envis när man tävlingsdansar. Du kommer inte sätta allting på första försöket. Det gör ingen. Man måste tillåta sig själv att misslyckas. Och har man väl kommit över den tröskeln att man faktiskt tillåter sig själv att misslyckas, kan se tillbaka på det och sen lära sig av det. Där har man motivation om någonting. Att se sig själv göra de här framstegen och inte bara ge upp på en gång. Så när de här tankarna börjar komma, nej jag kan inte, nej jag är dålig.
där och då så måste man bara i sitt huvud tänka, nej, stopp, inga sådana tankar. Och att man istället tänker på, vad kan jag göra bättre? Hur kan jag ska prova igen, jag ska prova tills jag klarar av det. Är det någon mer än jag som äter liksom mest sås med dipp? Sås med dipp. Sås med pommes. Istället för tvärtom alltså. Okej. Nu kommer vi till en allvarlig fråga. Nej. Men jag tänkte att det var lika bra att ta upp den eftersom jag har ändå gått ut med det. Till alla i min närhet så... Vi behöver inte göra någon big deal av det, men jag fick en fråga om det, så jag tänkte att ja, vi köper den. Och den frågan är, kommer du att sluta på Uddans? Och svaret är ja. Det här är min sista termin som jag jobbar på Uddans nu. Det är liksom ingenting som har hänt så. Det här är helt och hållet... Jag som försöker styra upp mitt liv, jag känner att jag har haft alldeles för många bollar i luften under en väldigt lång tid. Jag har under många terminer tänkt att bara en termin till, du orkar en termin till. Som sagt, det är ingenting som har hänt, det är jag som behöver få balans. Jag pluggar på heltid och jag sa till mig själv när jag började den här utbildningen att det här ska jag satsa på, det här tycker jag är jätteroligt, jag vill jobba med det här i framtiden, jag måste lägga skolan först. Men så fort dansterminen drar igång och man har två dansskolor att jobba på, plus att jag jobbar även på ett gym här i stan. Så man kan säga att jag har haft tre jobb och heltidsplugg, och det tog mig alltså en termin i plugget att inse att det här funkar inte. Så det är därför jag har valt att sluta på Uddans efter den här terminen. Jag kommer att jobba kvar på dansskolan i Söderhamn. Och varför jag väljer att vara kvar där, alltså det är ändå där jag kommer ifrån. Det är min hemmaklubb. Jag tävlade för Söderhamn när jag tävlade. Det var svårt det var att förklara, för det känns som att man vill förklara så att alla ska förstå och inte börja spekulera en massa, för det behöver man inte göra. Utan jag har gjort mitt val för att jag ska orka, helt enkelt. Så är det. Nu vet ni. Inga spekulationer. Jag gör det för att jag ska orka och må bra i mitt liv. Och jag kommer sakna alltså alla elever på Uddan så fruktansvärt mycket. Men jag bor kvar i Gävle. Jag är inte långt borta för de som behöver mig. Om man behöver mig. Och det är liksom... Nej. Det är inte slutet på något sätt. Det är det inte. Jag vill säga tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Hoppas att ni tyckte att den var lite underhållande i alla fall. Så får ni jättegärna trycka en tummen upp och kommentera. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Så får vi se när vi ses igen, helt enkelt. Puss och kram!